Det har varit flera trafikolyckor under fredagskvällen och natten till idag när mild väder och mer snö dragit in över Skåne. Två bilar kolliderade på E6:an söder om Tranarpsbron utanför Åstorp. Och en personbil voltade av vägen vid Gunnestorp. Ytterligare en förare sladdade in i mitträcket på E4, också där utanför Åstorp. Det finns risk att snön övergår till underkylt regn enligt SMHI. Och det kan göra att det blir isbeläggningar på vägarna, så ta det försiktigt även fortsättningsvis.